Alo. Alo. Assalomu alaykum. Aziz qarindoshlar. Erta kun bilan kun kanglashgan Nuruz kunidir. Nuruz Faris va Turkiya tilli xalqlarning an'anaviy yangi yil bayramidir. Her yaşayotgan xalqlar erta o'z davlatimizda Nuruz bayramini har xil usulda tabriklaydi. Biz Sharq Turkistonliklar zalim Xitoylar tarafida zulmning oxirgi cheki bo'lgan erki qirg'inchilikning dardini tortmoqdamiz. Mendan ba'zi insonlar Nuruz qilamsizlar deb so'rashdi. Yo'q deb javob berdim. Chunki biz hozirlar milyonlagan qarindoshlarimiz turmalarda, zindonlarda, qamoqda mecbur tutib turilmoqda. Xitoy hukumati kimni xohlasa şu ağaca sınırımız baskınçılık uçuramadı. Qaysi karindişimizni xohlasa şu karindişimiz öldürülüyordu yoki şehit qilinıyordu. Ular uchun hozir tutmay bu qilib qandoq chiqsin? Go'yo hech ish bo'lmagandek zo'rg'a Nuruz o'tkazib, kulib qandoq yashaymiz? Acaba bizning iymon, g'urur, vijdon va mustaqillik umidimiz yo'qoldimi? Bugün Stockholm'da parlament binası oldu da iki teşkilat, yani Şivsiyadagi iki teşkilat, Şivsiya Uyghur Marif uyushmasi bilan Şivsiya Uyghur komiteti birlashma namoyish elib berish uchun bu yerga yig'ildik. Namoyishning maqsadi erkin qirg'inchilikqa uchrayotganligimizni davomli anglatish va Xitoy hukumatining Sharq Turkistonda elib berayotgan erkin qirg'inchiligini to'xtatishga Şivsiya hukumatidan yordam talab qilish, Xitoy zulmini erkin qirg'inchilik deb e'tirof qildirish, barliq huquqlarimiz tortilgan bugungi kunda Sharq Turkiston xalqining ohu-zarini dunyoga anglitishdan iborat. Xitoylar jonujon vatanimiz Sharq Turkistonni besib olgan 73 yildan beri Xitoy zulmining xalqaro sahnalarda 8 g'arib davlatlar tarafidan tunji qatim erkiy qirg'inchilik deb e'tirof qilinishi hisoblandi. G'arib allari erkiy qirg'inchilik deb e'tirof qildi-yu, ammo biz qanchalik e'tirof qildik? Erkiy qirg'inchilik zulmning eng oxirgi cheki, ifodalaydigan boshqa so'z yo'q. Asli har kuni Sharq Turkistonliklar bor, hamma yerda sadolarimiz yanglishi kerak edi. Bakmi afsus qarindoshlar. Baharlarımız pek ko'p, hiç iş qilolmadik. Qarindoshlar, hammamiz vatanga qarzdormiz. Chunki biz va ajdodimiz shu zaminda yaratilgan, shu zaminning haqiqiy egalari, shu zaminning nemini yegan, suyini ichgan, vujudimizdagi qon shu zaminning uzuqlaridan kelgan. Qarindoshlar, qarzimizni ado qilaylik. Yo'qlish girdobida turibmiz. Mustaqil devletimiz bo'lganda hamma huquqimiz barliq keladi. Mustaqilligimizni qayta qo'lga keltirish uchun mustahkam birliklar hosil qilaylik. Bugun bu maydonga chiqalganlar kelgusida mustaqilligimiz uchun har qanday bedellarni to'lashga hozirlanayotganlardir. Allah hammalarga katta ajr ato qilsin. Bugundan boshlab biz İki teşkilat Şivsiya Uyghur komiteti bilen Şivsiya Uyghur Marif uyushmasi bundan keyingi siyasi faaliyetlerimizde bir tek ortak davamlaştırırız. Endi Şivsiya Marif Uyghur uyushmasining raisi hurmatli Nijat To'xon efendimniki leksiyasini anglaymiz. Assalomu alaykum. Hammalarninki Mishiyaga kelgani uchun ko'p rahmat. Sharq Turkistonniki mustamlikaga qarshi kurashni bilayotganligi bo'yicha 138 yil bo'ldi. Hukumatning aziz Sharq Turkiston xalqimiz bu kurashni davom ettirmoqda va 1933 va 44 qatimni bir mustaqil bizlar sho'rlarimiz Turkiston davlatini qurib dunyoga bizning davlatchilik ideyamizni reallikqa oshirganligimizni ko'rsatdik. Afsuski 1949 yili
ahir kıtım, yani bugünkü gün kadar olan 3. kıtımlık yeni bir müstemlekeye düşer olduk ve 73 yıldan bu yan bu müstemleke devam kalıp kılıvatıdır. Xitay bu jarayonda her xil şekildeki müstemleke siyasetini Şərq Türkistan xalqına icra qilib kelyaptidir. Bugün 2017-yildan boshlab Xitoy irqiy qirg'inchilik siyosetini yurgizib, necha millionlab Şərq Türkistonlik vatandaşlarimizni jazolantirishga istab, ularga har xil shakldagi qiyin qisqalarni zulmlarni yapmoqda. Milyonlagan farzandlarimiz Xitoylashtirish maktablariga o'rnashtirib, o'zining milliy va diniy kimliklarini yo'qotmoqda. Bunda bir kritik ve ciddi vaziyette Şərq Türkistan, muhaciret gibi bazı Şərq Türkistan teşkilatları, yani milli irademizi asas kılan alette, asas kılıdığan ve mevcut halkara vaziyette layık bir cevap verileydiğen, müstakillikni uçuk ve inik alette özge nişan ve layık kılan alette bir birlik kılıp, bugün bu birlikni tüzep geldik ve milli görüşümüzü başladık. Barlık müstakillik nişanı bolgan, inik bolgan teşkilatlar, özünün okşamagan bir taraflarını bir çeşit kayırıp koyup, milli ve ulusum bir millet, bir vatan, bir devlet degan ortak nişanımızga yetiş için birlikte faaliyet kılışga bel bağladık ve bunu başladık. Bugün parlamentin aldığında durup Şivsiya halkına, devletiga, özümüzün hürmet irademizni, müstakillik nişanımızı oturup koyuvatımız. Ve bu işimizni, bunun işimiz ki, bu görüşümüz her bir Şərq Türkistanlı'nın devletçilik ruhi, istiklal iradesi yo'qotmagan ki bu görüşümüz ahirgacha qalbi qiladi. Hej ärade deltagare och ärade befolkning här. Idag vi står här igen mot Kinas fortsatta ockupationen i Östturkestan och pågående folkmord mot uigurer och andra folkgrupper. Först vill jag börja med att visa vår solidaritet mot befolkningen som har lidit av kriget som utbröt efter ryska invasionen i Ukraina. Vi är mot alla okonventionella kriget och invasionen. Kina fortsätter ockupationen i Östeuropa. Ukrainada ölüp atkanımız bizim ölüp atı to'g'ridaydi. Som fick oss att demonstrera här. Sedan Kinas sista ockupationen 1949 i Östturkestan har olika former av förtryck, repressalier förekommit. Kinas koloniala repressionspolitik inte har stoppats ett enda dag. Uigurer och andra folkgrupper i Östturkestan har utsatts för tortyr, våldtäkter, förtryck och så vidare. År 2017 har Kina startat en stor kampanj som syftar på att storskala plocka in alla uigurer och andra folkgrupper i Östturkestan. Kina har idag förskridit sin gräns genom att sätta upp miljontals människor i koncentrationsläger där man tvingas genomgå systematisk indoktrinering och lära kinesiska kommunistpartiet idéer där dödsfall, tortyr förekommer dagligen. Men tvingas ge ut sin tro, språk, kultur. Allt måste bort och acceptera den assimilering. Enligt tillförlitliga rapporter upp till nära 1 miljon uigurska barn har separerats från sina föräldrar och placerats daghem för att genomgå hjärntvätt. Kina har också infört moderna slavarbete först i Östturkestan, numera i Tibet. Hundratals uigurer och tibetaner flyttas runt i Kina, placeras som slavar i olika kinesiska företag där de tvingas arbeta flera timmar som straff. Inte nog med det, Kina har genomdrivit födelsekontroll av uigurer också. Uigurska kvinnor har steriliserats och barnet aborteras utan att tillåta komma till världen. De som står utanför Kinas koncentrationsläger är inte heller fria, övervakas dygnet runt. Varje minsta rörelse kontrolleras av kinesiska staten. Upp till 1 miljon kinesiska tjänstemän har skickats uigurernas hem där man delar mat och sänger med utsända sändebudet. Ett statligt organiserad våldtäkt har pågått mot befolkningen i Östturkestan. Och allt som här tyder på att Kina gör i Östturkestan faller emot folkmordskonventionen i FN med tillförlitliga, oändliga bevis och vittnesmål.
Den alarmerande situationen i Uzbekistan måste erkännas som folkmord. Kina ska ställas inför internationella domstolen. Den som sker i Hongkong, i Tibet och södra Mongoliet avslöjar Kinas ambition och intentioner. Taiwan och närliggande länder, Sydkinesiska havet, och det ständiga hotet av Kina. Hotet stannar inte där, utan USA, EU, andra delar av världen Kina visar sina muskler och försöker påverka deras politik och testa deras säkerhet och suveränitet. Kinas globala underrättelsearbete blir allt mer kända. Och nu, dessa data använder Kinas ekonomiska och politiska syften. Av allt detta visar att våra säkerheter, friheten är sammankopplade och hotade av en aggressiv Kina. Där måste vi enas och agera lokalt, nationellt och internationell nivå. EU är ett bra arena att agera och stå mot Kina. Även stärka transatlantiska samarbetet behövs för att svara på den stoppade hotet från Kina. Ett magnetiskt lagen i Sveriges riksdagen och EU för att straffa Kina så mycket som nödvändigt och erkänna folkmordet också. Att transnationella företaget, inklusive svenska företaget, som utnyttjar slavarbete i Kina eller som bidrar till Kinas kränkningar och förtryck och folkmord måste stoppas eller sluta bidra till. Vi kan inte längre tillåta detta ske inför våra ögon. Nu, när det Kina gör ett folkmord och human tragedi, de tvingar oss, åligger oss att alla, oavsett våra politiska åsikter, idéer, våran klasskillnader, våran bakgrund, att agera som individ och i grupp. Tack för mig och allihopa. Tack. Det var 73 år sedan vårt land Östturkestan ockuperades av kinesiska republikanska regeringen. Därför har vi samlats här idag för att uppmärksamma och påminna om att Östturkestan aldrig har varit en del av Kina, som det kinesiska regimen påstår. Och de ursprungliga ägarna till Östturkestan inte är kineser. För om vi verkligen hade tillhört Kina och varit en del av den kinesiska befolkningen hade inte mina miljontals uiguriska systrar och bröder lidit under regeringens styre i 73 år. Blivit utsatta för tortyr och tvångsarbete. Om vi hade levt ett fredligt liv under kinesisk styre hade inte jag varit här och hållit detta tal idag. På grund av vårt lidande över 73 långa år och på grund av den allt aggressivare hot som Kina utgör behöver vi agera snabbare än någonsin. Vårt mål är att återställa självständigheten i vårt älskade hemland Östturkestan. Allt vi vill ha är bara frihet och kunna få leva tillsammans med våra familjer och behålla vår vackra kultur som vi haft i flera hundratals år innan det togs ifrån oss. Det skedde en förändring i världssystemet efter andra världskriget. De länder som imperialisterna hade ockuperat i länder som Afrika och Asien gradvis hade blivit oberoende av sina kolonisatörer och fanns en självständighet. Efter 1990-talet, efter Sovjetunionens fall och flera länders självständighet, och Jugoslavien separeras till flera länder. I vårt hemland Östturkestan händer det helt motsatsen till självständighet. Existenskrisen blir allt mer förankrad i förtrycket av Kina, som ett resultat av ockupationen av den kinesiska staten. Den kinesiska staten förbjöd vårt språk, vår religion, vår frihet blev kvävd och miljontals av våra söner och döttrar förintas idag i kinesiska fängelser. Vi sa aldrig mer igen än 6 miljoner judar dog under förintelsen. Men exakt samma sak händer idag, 2022, och världen sitter tyst och tittar på. Världen behöver erkänna att vi är ett ockuperat land. Alla vi som förlorat, vår familj och de tusentals vittnen och överlevare från koncentrationskampen är beviset och världen måste vakna innan det är för sent igen.
Vi kräver självständighet i Östturkestan. Dörren till allt förtryck kommer att öppnas när ett land invaderas. Detta förtryck kommer inte att upphöra förrän Östturkestan blir självständigt. Även om Kinas regering stänger koncentrationslägren och släpper de hundratals unga pojkar och flickor som redan har förstörts i fångenskap av hjärntvättning kommer vi inte kunna uppnå vårt lands självständighet. Vi kommer att fortsätta att protestera. Vi kommer inte bara tala, inte bara demonstrera. Vi kommer att fortsätta kämpa för precis som vilken annan nation som helst har vi en rimlig rätt och skyldighet att försvara sig och slåss mot dem som har ockuperat dess territorium. Det är ett vackert uttryck. Balla teşvikat kağızlarını taktı da bunu. Om man inte kan göra det, låt honom Allah ändra razı det olsun med tungan. kayındaşlamış. Balla adam mı ey? Göra det, dom i sitt hjärta och det Anna. är på tron. Vi östturkistaner ber inte om mycket. Vi kräver bara våra grundligaste mänskliga rättigheter. Att vårt människovärde ska respekteras. Friheten att utöva alla våra religionsfriheter. Modersmålsundervisning, vår nationella existens, vetenskap och teknik, vår ekonomiska utveckling. Vi vet mycket väl att vårt land kommer att garanteras först när Östturkestans självständighet är realiserad. Och det finns inget annat sätt för oss än självständighet. Vi uppmanar våra bröder och systrar i Östturkestan, unga som gamla, att aktivt ta del av politisk verksamhet, förena sig för Östturkestans självständighet och att vara redo att offra allt för sitt fosterlands självständighet. Vi uppmanar den svenska regeringen, Europeiska unionen, hela världen för att enas med oss och kämpa emot förtrycket Kina utför mot vårt hemland, Östturkestan och så många andra minoritetsgrupper som också lider av Kinas diktatur. Att erkänna att Östturkestanska republiken är en kinesisk ockuperad koloni är det bästa vi kan göra. Alla har vi något att förlora, men det finns ingenting som är värre än att förlora vår frihet och mänsklighet. Det är det dyrbaraste vi har. Ingen kan göra allt, men alla kan göra något. Låt oss enas mot förtryck. Historien har upprepats om och om igen. Nationer reser sig och faller. Vi måste se till att vara på den rättvisa sidan av historien. Tack. Tack. Ben şu art olayım sen birden kamera qila. Bularni fikam. Stoppa Kina! Stoppa Kina! Stoppa folkmordet i Östturkestan! Stoppa folkmordet mot uigurer! Stoppa folkmordet mot uigurer! Stå upp Sverige! Stå upp EU! Stå upp Sverige! Stå upp EU! Sverige står upp mot fascist Kina! Stöd oss Sverige! Stöd oss Sverige! Rädda barn i Östturkestan! Rädda kvinnor i Östturkestan! Kina går ut ur vårt land i Östturkestan! Kina ljuger, folk dör! Kina ljuger, folk dör! Stoppa folkmordet mot uigurer! Straffa Kina! Straffa Kina! Skam för Kina! Skam för Kina! Vi vill ha rättvisa! Vi vill ha självständighet! Vi vill ha frihet! Vi vill ha självständighet! Vi vill ha rättvisa! Vi vill ha frihet!
Stop China. Stop China. Stop the genocide in East Turkestan. Stop the genocide in East Turkestan. Stop the genocide against Uyghurs. Stop Stop the genocide against Uyghurs. the genocide against Uyghurs. Stand up Sweden. Stand up Sweden. Stand up EU. Stand up here. Stand up EU. Stand up here. Sweden, stand up against fascist China. Stand up against fascist China. Sweden, stand up against fascist China. Sweden, stand up against fascist China. Save the children in East Turkestan. Save the children in East Turkestan. China, get out from our country, East Turkestan. China, get out our country, East Turkestan. China is lying, people are dying. China is lying, people are dying. Punish China. Punish China. Shame on China. We want justice. We want freedom. We want independence. We want freedom. We want justice. We want independence. Stand up, Sweden! Fascist China! Terrorist China! Fascist China! Terrorist China! Fascist CCP! Fascist CCP! Fascist CCP! Fascist CCP! China stops genocide! China stops genocide! Stops genocide against Uyghurs! Stops genocide against Uyghurs! Stand up Sweden! Stand up Sweden! Stand up EU! Stand up EU! Fascist Xi Jinping! Virus China! Xi Jinping terrorist! Virus China! Terrorist China! Stand up Sweden! Fascist China! Terrorist China! Stop the genocide in East Turkestan! Stop the genocide against Uyghurs! Rädda barnen i Östturkestan. Rahmat Sakam. Rädda kvinnor i Östturkestan. I östra Turkestan. Kina, gå ut ur vårt land i Östturkestan. Kina ljuger, folk dör. Kina ljuger, folk dör. Vi vill ha rättvisa. Vi vill ha frihet. Stoppa folkmordet i Östturkestan. Stoppa folkmordet mot uigurer.
Stå upp Sverige! Stå upp EU! Sverige, stå upp mot fascist Kina! Rädda de våldtagna tjejerna i Östturkestan! Kina, gå ut ur vårt land i Östturkestan! Ut med terrorist China! Ut med terrorist China! Kina ljuger, folk dör! Kina ljuger! Vi vill ha rättvisa! Vi vill ha frihet! We want our independence! Ağzım çıkmaya kaldı koy benimki. We want our independence. Independence for East Turkestan. Stopp Kina! Stop China! Stoppa folkmordet i Östturkestan! Stoppa folkmordet i Östturkestan! Stoppa folkmordet mot uigurer! Stoppa folkmord mot uiguren! Stopp Kina! Stop China! Stoppa folkmordet i Östturkestan! Stoppa folkmordet i Östturkestan! Stoppa folkmordet!